Det här är moskén i Malmö. När man har kommit till det nya landet är det mycket man vill kunna göra som i hemlandet. Om man tillhör religionen islam och är muslim vill man kanske ha möjlighet att gå till en moské på gudstjänst. Många kommer till fredagsbönen, men man kan komma hit när man vill. Här kommer Bejsat. Han kom till Sverige från Makedonien 1962. Hej Bejsat. Hej, välkommen. Ja, tack. Ursäkta, jag är lite tidig. Det gör ingenting. Det gör inte. Varsågod. Välkommen till mitt kontor. Ja, tack. När moskén här i Malmö skulle börja byggas 1983, då hade Bejsat ansvaret för att bygget blev av och genomfört. Du Bejsat, det var alltså viktigt att bygga en moské här i Malmö. Ja, det var mycket viktigt just då, för det var många som började komma hit och det fanns inte någon moské. Och jag tyckte det var roligt att bygga en moské här eftersom muslimerna droppade hit rätt många den tiden. Mm. Du jobbade jättehårt för att allt skulle funka, vet jag. Ja, det är klart att jag jobbade hårt. Men samtidigt, jag tyckte inte att det var så hårt som jag kanske trodde. För det var roligt. När man tycker det är roligt och upptäcker inte att det är hårt. Men det var hårt. Här kommer Arber med sin pappa Feda in. De är på väg till moskén för att be. Innan man ber tar man först av sig skorna och sen tvättar man sig på ett speciellt sätt. Men det fanns människor här i stan som inte gillade att det här bygget blev av. Ja, det fanns det. Säkerligen det fanns en del. Men det var kanske inte så många som de flesta de tyckte om att det skulle byggas en moské. Vi har rätt många människor som kom och anslöt sig till moskébygget. Så det tyckte vi roligt det. Men det fanns de som inte tyckte om det. Men det fanns ju människor som till och med satte eld på moskén. Ja, det var det. Och moskén totalt förstördes. Och det tyckte jag var färligt på det sättet att människorna kan verkligen vara så elaka. För att sätta till och med eld på byggnaden som tillhör Gud. Men sen var det många andra som tyckte att vi ska fortsätta och jobba och uppmuntrade oss väldigt mycket. Det var en äldre par som har skickat hit 500 kronor. Och då sa de, vi ska inte köpa julklappar i år. Och vi ska inte köpa födelsepresenter. Vi bidrar till moskén och fortsätter att bygga. Så vi är stolta allihopa när det byggs färdigt efter branden. Hur är det idag? Möter ni fortfarande motstånd? Ja, vi möter fortfarande lite motstånd även idag, men eftersom vi samarbetar väldigt mycket tillsammans med Svenska kyrkan, med de frikyrkor och med andra trosamfund, även med judiska församlingen. Vår imam från Islamic Center från moskén tillsammans med den prästen från Svenska kyrkan, de tillsammans går och besöker skolor, olika institutioner, så där de tillsammans är de ute, då folk förstod bättre att ja, vi är nog ändå lika och vi ska nog jobba tillsammans och vara tillsammans även ute i samhället. Arben, kan du förklara varför ni tvättar er som ni gjorde? Vi tvättar oss för att vi ska vara ren inför Gud när vi ber och att vi ska vara beredd för att be. Hur ofta går du hit? Varje helg. Ja. Tycker du om att gå hit? Ja, det är kul. Man får lära sig nya saker, möta människor, ha kul.
Hur gammal var du när du började gå till moskén? 5 eller 6 år. Mm. Har du kompisar som inte är muslimer? Ja, såklart. Vad gör ni tillsammans när ni ska ha kul? Vi umgås med varandra, spelar fotboll, vi skämtar med varandra. Vad säger de om att du går hit i moskén? Alla mina kompisar, de är rättvisa och de säger att man får tro på vad man vill och man kan göra vad man vill. De bestämmer inte över dig. Nej. Jo. Det här är Ann-Louise. Hon är rektor för Ögårdsskolan i Malmö inom Islamic Center. Där går 220 barn. Många är födda i Sverige av föräldrar som har flyttat hit ifrån länder långt ifrån Sverige. Ann-Louise, du har alltid bott i Sverige. Ja, det har jag skott. Ja. Känner du ansvar för att de här barnen också ska få lära sig sånt som, vad ska jag säga, är svenskt? Ja, jag känner stort ansvar för det. Absolut. Mm. Och alla vi som arbetar här på vår skola känner stort ansvar. Ja, vad gör ni då? Vi gör många olika roliga saker. Vi deltar väldigt mycket kultur här i Malmö skurt. Och vi går på teater, på opera och vi har konstnärer som kommer hit ibland och hjälper barnen. Kulturskolan har kommit hit och vi går på musik, evenemang. Vi har också varit med i tv-program där vi har varit publik. Och sen så åker vi också ut på utflykter så barnen får komma till havet och till skogen och titta på djur. Och visa lite vad som finns i vår stad där vi bor. Ja. Och det tycker vi är jätteviktigt och det har vi alltid jobbat mycket med på vår skola. Jag sitter här och tänker på, när ni är ute i det svenska kulturlivet, finns det inte föräldrar som tycker att det blir för mycket svenskt? Jo, det händer. Absolut. Och just där vi har firat lite grann till Lucia och kanske pysslat till jul och sådana här högtider så finns det ju föräldrar som har tyckt att det var lite mycket pyssel och att vi kanske inte har uppmärksammat deras högtider lika mycket. Och då tar vi till oss det och ber också föräldrarna hjälpa oss lite grann. Hur gör vi det bättre? Och vad ska vi tänka på? Är det något de kan hjälpa oss med då för att, med det här firandet? Vi vet mycket själv, men den här dialogen är väldigt viktig för förståelse och respekt för varandra. Så att, men vi har en bra dialog med föräldrarna så att vi brukar kunna hjälpa sig åt med de bitarna på ett bra sätt tycker jag. Jag kan tänka mig att det finns föräldrar som oroar sig för att barnen förlorar en del av sitt eget. Jo, det finns säkert en rädsla hos många föräldrar. Men där tycker jag att vi gör vårt bästa för att möta varandra. För barnen ska ju leva här, få in lite utav den svenska kulturen. Samtidigt som de har sina rötter och i sin kultur. Och den tar vi ju hänsyn till här. Och det känner ju föräldrarna, det vet de. Och det är en respekt för varandra. Och en balansgång man får ta på en skola. Och en öppen dialog om saker och ting hela tiden. Det här är Linnéskolan i Limhamn i Malmö. För några år sedan slogs två skolor samman och då bildades klasser som hade ungefär hälften elever med invandrarbakgrund och hälften som inte hade det. I den här klassen finns det elever från flera länder i Mellanöstern och så härifrån Limhamn förstås. Torbjörn, du fick ta hand om så många med invandrarbakgrund. Hur kände du det? Jag kände nog mest att det skulle bli lite spännande. För det är en kultur som, eller flera olika kulturer som vi inte har haft att göra med Limhamn. Någonsin. Så jag kände mest att det skulle bli spännande. Mm. Men det måste väl inneburit en del som du inte var van vid? Ja, självklart. Även det ingår i kulturerna. Där är ju en del olika sätt att vara, olika sätt att uttrycka sig som vi inte hade koll på naturligtvis. Var du tvungen att behandla dem med invandrarbakgrund på något särskilt sätt? Nej, det hade vi bestämt att inte göra. Utan det är, oavsett var de kommer från så är de en individ i våra ögon. En individ, om man kommer från Libanon eller från Limhamn eller Norge har mindre betydelse. Så att det tycker jag inte att vi gjorde. Och det var inte så att de som kom gärna ville vara för sig själva? Jo, så var det i början. Det var
Då hade vi de etniska svenskarna på ena sidan och så hade vi invandrarbarnen på den andra sidan. Så var det. Ganska länge, första året säkert innan vi fick ordning på det. Gjorde du då något särskilt för att överbrygga det här? Inte så att de förstod att vi gjorde det i alla fall. Så att vi gjorde inget speciellt. Vi såg till att de möttes. Det här är Warser. Han kom till Sverige från Kurdistan när han var 5 år. Och det här är Martin. Han har alltid bott här i Limhamn. När de kom i samma klass på Linnéskolan fungerade det inte så bra mellan dem. De verkade inte gilla varandra. Bråkade ofta och de blev till ett stort bekymmer för lärarna faktiskt. Du märkte att det inte funkade mellan Martin och Warser. Vad gjorde du då? Ja, det var så här att det funkade inte alls mellan de två killarna. Och jag försöker låta eleverna med olika bakgrund mötas många gånger. Men med Martin och Warser hjälpte det inte med att bara mötas. Utan de behövde en tvingande uppgift att ta ansvar. Och då var det så att ett arbete inför första världskriget som de var tvungna att prestera tillsammans. Och det gick bra och de löste den här uppgiften. Och då var det ett möte och det sa klick mellan killarna. Martin och Warser, ni var inte världens bästa kompisar från början. Nej, det är sant. Vi bråkade väldigt mycket. Vi slogs till med vissa tillfällen, visst. Ja. Varför det? Jag vet inte, men det angående, så vi var ju nu på skolan så att det kan ju bero på oss. Från början slogs vi inte, men vi hade den ögonkontakten. Det är ögonen man får, det som man tänker, ja, han vill ju mig någonting, åtminstone. Men sakta och genom åren så tappade vi bort det och genom olika grejer så kom vi överens om att kunna omgås med varandra. Men... Jo, för jag vet att ni fick en speciell uppgift tillsammans. Ja, det var ganska sent. Jag tror det var i början av nian och sånt. Vi ska snacka. Ja. Det var om första världskriget. Så, Jag kunde knappt någonting om det. Men så satte Peter och mig och Martin för att... Ja, han visste att vi inte tyckte om honom. Liksom, men ja. Att vi ändå... Jag ville att vi skulle samarbeta, men det gick ju ganska bra faktiskt. Eller det gick väldigt bra. Ja, vi kom ju bra överens också. Ja, fick till många bra uppgifter. Ja, så ni lärde er att samarbeta? Ja, ja det kan man säga. Ja, och det gick bra på provet? Ja, jag fick ju godkänt, men jag hade inte kanske fått ut utan om jag inte hade samarbetat med Martin så att... Nej, Och det kändes helt naturligt för dig, Martin, att samarbeta med Warser. Ja, det just då så var det... I början blev det konstigt, för vi tyckte inte alls om honom. Men sen så... När liksom han visade att han inte var så dum som jag trodde. Så, det gick väldigt bra. Jag tyckte, det gick lika bra som att jobba med någon annan i klassen. Hur märkte du att det ändrades mellan dem? Alltså från att det var som hund och katt och knappt hälsa på varandra så bör de hälsa på varandra och framförallt respektera varandra också. Att det var ibland diskussioner och då tog Warser parti för Martin och Martin tog parti för Warser. Det har aldrig hänt tidigare. Jag ser ju att nu är ni goda vänner. Det kan väl inte bara ha varit det här provet? Ja, kanske inte det heller, men... Det handlar lite mer om att jag umgicks med fel personer också i skolan. Det var ju, när vi började här från början så var det typ, det svenskarna var ju ett annat, de umgicks med sig själva och vi blandade umgicks med oss själva. Berodde det på olika kulturer? Kanske det också, men... Så det är klart det finns ju fördomar mellan båda grupper. Och jag började umgås mer med klassen och... Jag tänkte med mina betyg och jag blev mer mogen och när de insåg att jag försöker så kom jag in i så som de. Så det var inte fanns så stora skillnad mellan svenskar och blattar. Nej. Lite senare, typ i nian. Nej, både Wasser och jag, vi var ganska sura lätt och liksom stöttade av varandra ganska lätt. Så var så sa något dumt till mig och så gick jag på direkt och sa något dumt tillbaka. Men sen så mognade man ifrån det liksom och vi
vi fattar, vi var inte så olika egentligen. Liksom det. Nej, ni var mer lika än ni trodde. Ja. Hur lång tid tog det innan du inte tänkte på att de kom från olika bakgrunder? Första läsåret kanske. Sen så var det inte så stor skillnad på dem längre.